Nej, gubbar! Pumpa upp han ytan nu. Innan han går under mål. En fin. Ja, Lite större än förra. ska jag ta lite med tummen? Jag gör alltid lite. Nej, stå kvar där du är. Ja. Om man sticker så här så måste du stå kvar där och parera det. Ja. Så här in. Bläck eller byte? Upp den ytan. Ja. Upp den ytan. Det gäller att få in i. Gå! Yes! Det var lite mindre va? Vad fan, jag skjuter! Kolla vilka fina fiskar. Ja, visst. En satt som